klockan är 20:10. Nu ska vi ta upp ett podcast. Sorry för dålig vinkel, men nu ska vi gå ner och bada. Så nu ska jag bara lämna min bok här och dig. Eller den här kameran som håller på mig nu. Ska jag byta till GoPro så får ni vara med lite när vi badar. Har du pappa? Där är han. Jag är bläckfisen. Nu ska jag bara byta miniskort. Då syns vi i vattnet. Okej, vi har precis ätit lunch. Vi har ätit junkla. Och det var en kackelacka som sprang typ från den där stenen. Precis rakt under där. Och den sprang en bit bort. Och Ludde jagade den. Och sen så kastade den skor på den när den var under den här stora grejen. Och så låg en död kackelacka typ där. Och jag bara, vad fresh. Men nu ska vi i alla fall fika. Äta sådana här. Vad är det nu? Det är typ sådär som donut med choklad och spritz. Det är någonting. Men de ser skitgård ut. Så det ska vi äta snart. Och sen så vet jag faktiskt inte vad vi ska göra. Ska jag bara slappa. Igen. Åh, gud. Fan, okej. Ja. Vi hörs då, men lär hända något nytt. Hej då. Nu ska vi gå ner och bada igen. Det var jättekul! Ja. Det blåser massor nu och det är skitvarmt. Och vi har varit ute skitlänge. Alltså vi har gjort lunch vid typ 2. Nu är klockan 5:30. Så vi har liksom varit ute sen dess. Vi har varit ute sen dess. Vi ska försöka börja göra oss i ordning. För att gå och äta någonting.
vi har redan ätit då, som ni kanske har förstått. Eller det kanske inte. Ja, men, vi har redan ätit. Vi har redan ätit. Nu ska vi ut på promenad. Vi har redan med vår nya buddy. Nu ska vi gå. Och det finns ju fladdermus utanför. För ni, eller två, vi vet inte riktigt. Men let's go. Won't be mine. The future.